allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till The Forest med... Marcus! Marcus, also known as Stemsite. Okej, okay, så vad hände i förra avsnittet? Jo, vi blev attackerade, och sen blev vi attackerade, och sen blev vi attackerade, och sen så byggde vi klart vårt hus. Vi kraschlandade med plan, och sen kom vi hit, och så är det en massa gubbar som är blodiga i grupper som har försökt döda oss hela tiden, och sen tog vi deras vapen, och nu har vi händer och skallar på klubbor som vi hade tänkt slå ner dem med. Jajamän, men den allra största grejen som hände var att du fick en moppemusche. Ja, exakt. Det är den största grejen. Inte att någon försökte döda oss eller att vi byggde ett helt nytt hus helt själva ute i skogen. Nej, utan nej. Det mest, det var att jag fick en moppemusche. Ja. Det vi ska göra i det här avsnittet är att vi ska få tag på lite vapen. Mer ständig matkälla source. Och... Ja, någon reliable matkälla. Ja, precis. Det måste ju finnas någonting som är lite effektivt i alla fall. Mm. Och sen så ska vi se om vi kan hitta deras bas. Men först och främst så måste vi ha lite vapen, som sagt. Åh, oh, en turtle! En What? Turtle! Da! Nu tar jag deras skal här. Och dödar de där med! Vi behöver skalen! Åh, oh, de blir jätteäckliga när man tar bort skalet! Den flög iväg! Vi kör... Alla delar bara flyger när man plockar dem. Men då kan vi få vatten i alla fall i oändlighet. Ja, precis. Alltså, kolla här. Ser du vad jag håller i? Fågens huvud jag håller i. Ja, men du håller i den. Vänta. Kolla här. Du håller i den nu. Men den är här framme för mig. Ja. Oh. Och sen har du någonting här. Jättekonstigt. Okej, okay, men ska vi gå tillbaka då och göra en sustainable vattensource i alla fall? Ja, det gör det. Vatten är ju en grej av mat. Ja, det är sant. Eller en grej av... Ja, det är det. Fulaste sätt att säga det på. En grej av mat. Ska förklara för någon som inte vet vad vatten är. Ja, men vatten, det är en grej av mat. Och shit, det kom fram en get precis bredvid mig. En get? Eller jag menar en sån där kräfta, du vet. Va? Ett lamm, eller vad heter den? En hjort. En hjort, ja, just det. En kräfta. Nej. Ja, det kanske inte var lättare för att förstå det här, sa det. Nej. Klar. Sätter den här också. Nej. Jag hade visst ingen mer turtle shell, hade jag inte. Nej, inte heller. Men det fanns där nere. Ska vi springa ner och hämta det, eller? Ja, vi springer ner och hämtar det. Ja, vi gör det. Åh, jag på hans huvud nu. Jag med själv på hans. Nej, det här var en sten. Oj, vad stort det var! Det ser ut som att du ska äta den. Ta den här. Nej, det fanns vissa grejer man kunde bygga med så här huvudet på en spets och grejer. Så om det ska bli värsta kannibalet typ, så kan vi sätta på huvuden på spetsen. Vi ska alltså bli precis som de som vi är rädda för. Ja, exakt. Men alltså, de har ju lyckats överleva så här länge liksom. Hur länge det nu är. De kanske blev strandade igår. De blev strandade igår och bara gick direkt till kannibalism och så här nakenhet och blodighet. Vad var det mer vi skulle göra? Vi ska få tag på mer mat. Jag håller på med mat här. Ja, mat är ju vårt största prioritet och det är det enda vi inte har än. Men här kan du göra custom building ju. Custom foundation, custom floors. Exakt, custom floors. Det är vad vi behöver här uppe så vi kan bygga ut. Men vi gör det då. Kan de klippa ihop eller? Ja, det kan de. Det är någonting. Vad kan de klippa ut liksom? Men måste vi bygga om vårt vanliga floor innan vi kan bygga ett? Ja, det ser nog ut som det. Det ser ut så. Om jag sätter den där nu då. Ja, är det. Så ja. Och då behöver vi logs till det, så då hugger vi lite logs. Nu fäller jag ett träd. Jag kan inte få det att klicka till där uppe. Nähä. Aj! Fick du rakt i huvudet eller? Vad? Nu dog jag hälften av mitt liv. Va? Nej, fick du huvudet. Varför kan inte jag lägga till heller? Varför ska... Nu börjar det regna! Ja! Åh! Kommer något vatten? Vi går direkt hit. Kolla, det börjar fylla upp det igen direkt. Jättelite. Ja, man ser det här. Så jävla bra. Bra. Oh! Fantastiskt. Ja, vilka perfekta turtle shells vi har lagt här. Jag fattar inte. Okej, okay, jag har en log här. Och då så, ja, men det där måste ju betyda repair tool eller? Ja, det måste det vara. Okej, okay, men hur bygger vi en repair tool då? Men det nej. Är
tool eller någonting. Nu gjorde jag ett spear. Nu har jag repair tool. Tror jag. Nej. Two sticks, one rock, two clock. Yeah. Two rocks. Så, okej, vi var tvungna att reparera huset först, tror jag. Den hade tagit lite skada. Jag vet inte riktigt hur de här fungerar. Custom building där, rock wall, rock path, stick fence, bone fence. Defensive spikes. Det finns ju massa grejer att göra. En jävla katapult och grejer. Ja, det, alltså det är ju mitt i natten. Vi borde kunna sova länge, va? Ja, jag hoppas verkligen det. Ska vi prova? Okej. Så, oj. Ja, det är fortfarande lite natt kvar. Men om vi äter och grejer innan vi går och lägger oss så kanske man sover bättre. Ja, jag tänkte det med förut. Bygger här, jag kan hjälpa till. Då bygger jag en standing fire. Åh, det är gus. Så, det är nice. Jag måste försöka lista ut här hur fasen där man kan bygga ut. För det måste ju gå att bygga ut, känner jag. Ser du det här nu, eller? Nej, jag ser ingenting. Sådär. Nu ser jag. Det där ritade jag själv, punkt till punkt, liksom. Okej, men kunde du inte rita det högre upp? Det kan jag nog. Jag älskar att vi sa att nu, idag så ska vi hitta mat och vi ska faktiskt se till att skaffa lite vapen och sånt. Och sen så fortsätter vi att bygga istället. Ja, men alltså den här plattformen kommer ju kunna ha typ vattnet och maten och grejer på sig. Det är det som är grejen. Ser du? Nu. Exakt, skitbra. Då tar vi bygga upp där. Vi börjar 39. Då blir det att bygga igen då! What? Va? Kolla på mig. Tror du det är hela huset? Don't mind that. Det fanns inget hus här från början. Vi sa ju, vad coolt, man kan fälla träd men man tar inte någon skada. Och sen bara huset bara sprängs. Fan då. Så för fan. Det fula var att jag lyckades hålla två logs i handen samtidigt. Ja. Du kan hålla mer än en. Och då tänkte jag liksom, oh shit, det här gör det värsta bra. Så ser jag bara att en grej falla och så bara flyger det plankor. Jag kollar inte ens mot husets håll. Så bara flög det plankor och bara, vad fan hände egentligen? Så kollar jag bara och bara såg att det låg i spinn. Ja, men för jag vände mig om och kollar på dig och så bara, kan man hålla i tre eller kan man hålla i två stycken logs? Och sen bara ser jag så här bakom dig hur hela huset bara sprängs i 1000 bitar. Alltså ja, nu har vi inte gjort någonting. Vi har verkligen inte kommit någonstans då. Ja, vi har gått bak i utvecklingen. Men hur fick du? Ja, nu kan jag bära två också. Ja. Tre? Nej, ja, två kan jag bära. Bara inte testa bära upp fler. Det är en sak som kommer komma på första avsnittet. Ja. Vi kan ju bära två stycken! Ja, men varför sprängdes allting? Kunde vi inte fått använda de logsen igen då, kände jag. Nej, vi förstör ju allt vi någonsin har kämpat för. Åh. Jag hör så jävla mycket skrik. Vadå skrik? Jag bara, Va? Nej, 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 nej. Ärligt, byggde du in dig själv precis? Jag ska inte ljuga. Men jag ska inte heller säga sanningen. Nej. Så att, jag bor här nu. Jag försöker glitcha ut härifrån nu. Och hoppa och ducka och allting. Jag kommer ju upp liksom ovanför här. Så! I'm out! Men nu har vi ett hål ner där, men då kan vi gå ner. Då kan vi göra en liten källare. Det jobbiga nu är att jag måste sova nu. För att jag har märkt att vi har en sån här sovbar. Så om vi inte sover så kommer vi inte kunna få mer stamina. Åh, nej. Du ser den lite extra blåa bredvid stamina. Ja. Om den går ner, då kan stamina bara gå upp till den punkten. Och just nu har jag att jag är typ en tredjedel kvar eller någonting. Så jag kan inte få mer än det. Men så vi måste kunna vila på något sätt ju. Ja, vi måste ha ett shelter som vi kan vila på. Åh, det här var bra att du byggde en sån. Yes, kom igen nu. Sov hela natten. Snälla, snälla, snälla. Yes! Och nu har jag full energi. Ja, nice. Nu har jag full energi. För fan. Nu behöver jag mer mat. Okej, men ska vi försöka bygga klart den här plattformen först då? Eller egentligen skulle vi göra massa vapen och grejer, men kanske bäst att vi bygger klart för att, ja, shelter som inte finns längre.
Exakt. Vi kanske behöver det shelteret ganska mycket. För det stället som du har byggt upp där nu som är vårt shelter, det kommer ju antagligen dö ut alldeles strax. Ja, precis. Så vi kommer behöva bygga lite grann. Så jag tycker vi tar och kör klart det. Vad säger som att ha liksom en mur fram hit? Alltså, jag tänker liksom så här, om jag tänker att muren börjar här i sten. Så här. Och sen så har man kanske en sväng här eller någonting. Och det här kommer att kosta massa sten alltså. Och det här kommer kosta jättemycket sten alltså. Okej, vi behöver alltså 319 rocks. Okej, vi har plockat 100 av 300 nu. Ja, det börjar bli ganska mycket natt. Ska vi gå och lägga oss? Sätta. Så! Nu är vi redo för äventyr! Åh, det är värsta fina morgonen också. Fast jag är hungrig som fan. Det är jag med. Hade jag någon snackbar? Tackar. Då kör vi. Ska ta en sista titt på vårt fina hem som vi nu har byggt. Med mur, fin plattform, vatten och en lille skiffet där uppe. Men det jobbiga nu är, kan vi lägga av oss grejer? För att jag vill lägga av med det som är viktigt liksom. Ja, vi har ju inget storage. Nej. Men har vi något som är viktigt liksom? Alltså yxan, om vi förlorar den då. Ja, okej, okay, men du fick ju tillbaka din. Ja, vi får vi springa tillbaka. Jag fick inte tillbaka min, jag var tvungen att ta mitt lik liksom. Ja, okej. Okay. Ja, men om jag lägger av mig. Vi kör. Ja, vad är det värsta som kan hända? Ja, det värsta som kan hända är att vi dör, förlorar alla våra grejer och sen tappar helt intresse av spel. Ja, men det får vi ta liksom. Nu drar vi åt det här hållet för det var åt det här hållet de kom. Så de borde ha ett ställe här någonstans. Jag hittade cash. Var är du? Jag sprang in i skogen, va. Jag kastade en boll efter dig så jag vet vart du är. Tänk om vi inte hittar hem. Ja, de är ju utmärkt ju. Ja, just det, är utmärkt. Ja. Det är utmärkt. Det är utmärkt att det är utmärkt. Undrar var de bor någonstans. Tänk om det är typ 3 mil. Här var det bär. Vänta, vad är det för bär då? Svarta bär skulle vi inte äta. Vi skulle äta blåa bär. De här bären var äckliga. Skulle vi äta blåa bär? Ja, blåa bär. Kunde vi äta, det var okej. Okay. Nej, vi vet ju ingenting om bären. Oh shit, en lilla krabba du. Krabba? Vadå? New discovery. Är de här växterna vi aldrig sett innan? Aha, det där var aloe vera hittade jag nu. Det har vi hittat här den. Oh shit, här är den! Krabbjävel! Och krabba? Nej, men det är ödlor som... Jaha, men varför säger du krabba? Det är krabba till allting, då får du lärt mig alla. Åh, där är en båt! What? En stor båt! Dit måste vi ju. Ja, dit måste vi. Skit i dem, jag vill till båten. Var är du? Jag simmar träst där nu. Till båten. Men, tänk om det kommer hajar. Nej, vad fan, det finns inte. Det är lugnt, jag är i båten. Jag är också upp. Jag är också uppe. Man kan någonting här. Vad är vi här då? Åh, hitta en skalle. Lite öl. Här kan man sova. Här kan man bo. Kan man det? Jag hittade en kassettspelare. Och någon flaska. Ja, här är någon som har dött i alla fall. Är det? Ja, det ligger ett lik här. Hitta en bild gjorde jag. Är det några hajar eller? Nej, inga hajar som hajar. Men du, ska vi ta oss upp på den där lilla avsatsen där borta? Och kolla där om det finns något bra. Kan vi köra skeppet? Det kan vi inte, va? Nej, jag tror inte det. Jag tror att vi simmar tillbaka till land hit och sen går vägen runt. Det går snabbare. Akta hajen! What? Nej, skoja. Tänkte du? Här ligger en massa mer resväskor. Och här är ju en haj! Det är fast en 3 hajar här! Fan! Det betyder att det var hajar här. Oj. Vad hände med den där? Jag ska kolla den här laptopen, skapligt balanserad. Eller här var den. Ja, nu hade jag sönder. Fick kretskort. Jag gillar ju väl liksom bara, det kan inte finnas några hajar här liksom. Så bara ligger 3 stycken på stranden. Alltså då, det betyder ju att de har simmat här liksom. Jag går lite längre ut på udden här och ser om det finns något av värde här. Jag ser ett tält. Jag tror det var ett tält i alla fall. Det är inte här uppe på udden, men jag såg det lite längre bort. Det ser värsta fint ut på det här utbudden. Vad sa du nu precis?
Att det ser väldigt fint ut där ute på udden med fint träd och liksom. Och två pålar med två avhuggna huvuden på. Jajamän. Varför har de två pålar här med avhuggna huvuden? Okej, ska vi gå till tältet istället? Ja, jag slår sönder den. Där ser du. Ser du där nere? Ja, ett tält. Och ännu mer hajar. Det där är hajar som inte hajar hur man är hajar. För att hajar ska ju vara i vattnet. Och vilket jäkla ankare! Jävlar, var finns de stora båtarna? Ska vi spara här kanske? Lika okay. Bra. Se. Så, var är det en ö där ute, ser jag? Ja. Där kommer det någonting där borta. Undrar det vraket. Från båten. Ön menar du? Ja, eller är det verkligen en ö? Jag tycker det ser ut som en ö. Eller jag ser den kanske inte lika långt som du gör. Men ser du det här borta? Det ser ut att vara något. Är det någon utkikspost kanske? Jag klättrar upp. Flares, cash, cash och flares. Hallå där! Är det någon här borta vid containern? Hallå? Hej krabba, kommer du på land? En krabba igen? Ja men du vet. En sköldpadda. Ja. Det är för mycket ord för mig. Jag måste dra ner alla till en kategori. En kanin! Här finns det kaniner! Avda! Oj, här är en till huvudpåle. Vad är det? Är det flera huvudpålar? Ja, det är flera huvudpålar. Alltså kan inte folk lära sig hyfs här? Eller hur? Huvudet ska ju sitta mellan axlarna. På nacken. Men vad lustigt, vi har inte sett de nakna människorna på jättelänge nu. Nej, och vi har massa paket här också. Massa paket. Var det här ett fönster också? Kan vi slå sönder det? Det kunde vi inte. Jävlar vad mycket krabbor! Sådär. Fågel! Åh, jag träffade den med sten! What? Oh my god. Det är två till utkiksposter där borta. Vi ska se om det finns någonting här, annars kanske vi kan gå tillbaka till tältet eller något. Eller hem kanske. Ja. Vi kan ju göra så, vi kollar de här grejerna här och sen så går vi raka vägen hem och så kanske vi hittar någonting på vägen. Ja, det kanske vi gör. Raka vägen hem. För nu har vi gått runt här ön typ. Mm. Det är vårt ja, eller hela ön har vi nog inte gjort. Men, åh! Det är ju för fan en snö där borta. Ja. Hur stor är den här mappen egentligen? Jag tänkte mig en liten ö. Jag med. Men... vi går upp här för att kunna se. Vad är det där borta? Nu ser jag någonting längre där borta. Okej, okay, jag ser en by där borta. Gör du? Ja, jag ser en by där borta. Har vi? Oh my god, nu blir jag ju nervös. Ät någonting först. Okej, okay, jag har fullt. Har jag. Ser du byn där borta eller? Jag tror jag ser den. Ja, jo, nu är jag. Det är okay, liksom tak till vänster och sen så är det, ser du, oh. Oh, det är kanske de. Undrar om det är dem. Tänk om det är dem. Ja. Eller tänk om det är överlevare eller någonting. Ja, men det kanske är Timmy. Timmy har byggt en hel jävla by och vi har typ byggt en liten koja. Ja. Han är såhär 7 år och bygger upp en hel by. Jag går här nu. Det här känns ju... Jag tror inte att det är Timmy. I så fall har han väldigt sjuk. Huvud. Ja, det var ingen här. Här är nej, tält också. Då kan vi sova här sen. Gött. Massa tält. Är det. Hur man gör med ödlan här. Var det massa tält? Ja. Vad är det här? Åh, det är en gruva. Va? Oh my god. Jag visste inte ens att det gick att göra. Vänta, håll koll uppe. Ja, men du, ska vi inte göra så att vi sparar på den här gruvan? Ja, det kanske vi borde göra först, ja. Alltså, vi sparar och sen... Så... Oh my god, vi sparar här. Okej, okay, vi sparar. Så. Se. Och sen så kanske vi ska spara på att gå ner i gruvan till nästa avsnitt. Dun, dun, dun! Cliffhanger! Bokstavligen talat en cliffhanger, för vi står här... Okej, okay. Minehanger. Och det är jättedjup gråta! Ja, kan man fatta det, jag tror det. Okej. Men där var i alla fall slut på den här videon. Om du gillade Forest och vill se mer med mig och Stamsite, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla-knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så, hörs nästa video. Ha det så bra och hej då!